Jag vill alltid vara här i närheten av dig. Nej, det gör vi inte. Nu är det förändringar. Det ska vi ta på nummer 7 idag. Vi ska ju köra trådlöst ifall det är några sångfåglar här idag. Säg inte nej, säg kanske, kanske, kanske. För du vet hur de hade dragspel och fiol och en gitarr. Eller fiol och dragspel. Men det är lite annorlunda. Jag äger inga slott och herresäten. Och på banken har jag ingen enda vän. Jag planerar ingenting för morgondagen. Jag är bara glad om jag får se en sån igen. Och jag väntar inga under från vår Herre. Och jag gör vad jag kan för att ha det bra. Jag halkar till ibland. Men det är äldre och serviceboende, men det kanske har med åldern att göra. Men det ger mig väldigt mycket. När man ser de som sitter i rullstol eller rullator och man ser ett leende. Fötterna vickar lite i takt med musiken och händerna rör sig. Och de känner förmodligen igen låtar som de en gång i tiden var och dansade till. Och när Lasse Olander var 6 år gjorde han sitt första framträdande. Då hade man underhållning i NTO-lokalen i Torum. Då var ju Flottarkärlek populär. Och då satte man på mig en båtmössa från Hemvärnet. Och så fick jag stå där helt solo och sjunga Flottarkärlek. Katarina och med flera har spelat in den här. Barndomsåren heter den. Barn behöver kärlek utan gränser. Det finns där alltid någon bryr sig om. Och när jag var runt 7 år, då anmälde mig min far till en kurs, dragspelskurs. Och lärde mig då spela dragspel efter noter. Och det gjorde jag då ett tag. Och sen helt plötsligt en dag så kommer min faster hem med en gammal Jesusknäppare, en gitarr. Hon var medlem i en pingstförsamling och hon hade slutat spela och kom hem med den där gitarren. Och min far och jag åkte till Östermans musik i Vimmerby och köpte en grepptabell för gitarr. Och så började jag att känna efter och tog. Men den där gitarren, han var så hårdtryckt. Och jag förbannade den där gitarren och slängde den i vardagsrumssoffan fler än en gång. Och så gick jag tillbaka efter ett par timmar och åra. Jag fortsatte. Vi ska då förtälja. Och som man brukar säga, trägen vinner. Efter allt nötande med strängar kände sig den 14-årige Lasse Olander mogen att dra igång en orkester tillsammans med några skolkompisar. Bandet fick det för tiden passande namnet The Twisters. Och vi kunde 4 låtar. Och vi spelade en gång offentligt när en kille skulle sätta världsrekord i slak lina. Och då spelade vi som underhållning.
Under tiden med The Twisters fick Lasse Olander erbjudande om att bli medlem i det regionalt kända dansbandet Ken Kobes. Året var 1962. Och första spelningen blev i Ytterbo bygdegård. I min värld då var det väl ungefär som att vikingarna skulle ha frågat mig om jag ville börja spela med dem. Och faktum är att Ken Kobes gav ut några skivor. På en fanns låten Shaking for You, där Lasse Olander spelar saxofon. På den tiden så skickade man ju in ett ex av skivorna till Sveriges Radio och så fick de ju lyssna då, det var test i Svensktoppen. Men så fanns det ett program som hette Melodiparaden. Det var en fredagkväll så lyssnade jag på radion och då säger man, och det var till testet. Och då säger de Ken Kobes orkester, Shaking for You, musik, Lars Olander. Hur kändes det? Ja, det var ju jättekul, va? Men jag hörde bara det där. Ja. Sen då på lördagen, om jag inte minns fel, så var det ju då resultatet av den här omröstningen. Och jag spelade in det här då. Och då kom vi på tredje plats. Ingmar Nordström slog på första plats. Jag spelade med Ken Kobes från 1962 till 1979. År 2008 samlades några av Ken Kobes medlemmar för att fira 50-årsjubileum. Så ringde en musikerkollega som jag kände mycket väl och undrade om vi inte skulle starta ett band. För vi var ju stort sett pensionärer hela gänget. Vi drog igång och det gick väl hyfsat, men kostnaderna är för stora idag för ett femmannaband om man nu inte spelar på riksnivå. Så att vi la ner bandet och numera så spelar jag själv väldigt mycket. Underhållning, dans, kalas, Gran Canaria lite på vintern. Hej, I will never ever hold your hand again. But destination is you know. Girl, you make me wanna be. Men just nu så håller jag på och gör en CD med då egna låtar bland annat. Tjenare Lasse. Jag tänkte bara att vi skulle ha några kommentarer kring de här videoinslagen som vi gjorde. Och då med tanke på låtarna som då finns med på CD:n också. Till exempel den där Back on the Road Again. Varför valde du den? Av den anledningen att jag hittade den och tyckte det passade bra. Eftersom det var lite att jag var tillbaka på något sätt. Då. Du är tillbaka på banan igen? Jajamän, ja. Det kan vi väl kalla. Music in my blood. Let me be. Feel it reaching out and pulling me. But she understands that's in my soul. She gives me strength to reach my goal. Back on the road again, 200 miles to go. I was born to sing, got to do my show. Back on the road again, me and my guitar.
to leave. Cause you feel so. Och efter drygt 60 år som musiker i olika sammanhang har Lasse Olander nu valt ut ett antal låtar som han har en viss förkärlek för och som ingår i hans första CD-skiva. Han är på banan igen och dagens prylar medför att det blir lite enklare att spela in en skiva jämfört med tidigare. Idag kan jag ju sitta i Fröding och skicka filer till andra sidan jordklotet och så får jag tillbaka dem och de har gjort pålägg och sen fortsätter jag. Sen man behöver egentligen inte vara i en stor studio. Utan det kan man fixa digitalt idag. Den här Folsom Prison Blues då, Johnny Cash gamla hit, varför valde du den? Jag tycker faktiskt att det är en bra låt, helt enkelt, va? Och då countrystuk. Du gillar country? Ja, gärna. I have a train that's coming, it's rolling round the bend, and I ain't seen no sunshine since I don't know when. I'm stuck in Folsom Prison, and time keeps dragging on. But the train keeps rolling down to San Antonio. When I was just a baby, my mama told me, son, always be good, boy, don't ever play with guns. But a shot man in Reno just to watch him die. When I hear a whistle blowing, hang my head and cry. Vad är det som får dig att fortsätta med musiken? Det är faktiskt en terapi. Det är ett gift, rent ut sagt. Det är ungefär som ränderna på en tiger, det går aldrig ur. Och jag mår bra när jag spelar och håller på med produktionen. En har vissa dammperioder, man är inte på topp jämt. Men då går jag upp i studion och sätter på mig lurarna. Och drar igång musik och hittar på något. Och då efter någon timma är hjärnkontoret rensat. Here I stand all alone in my rented tuxedo, all alone at the church where she was gonna marry me. All my friends, they gone home, no more reason to stay, no bride, today. Oh, I feel like a fool. Så det är två låtar som du har gjort på CD:n. Det är För länge sedan och Tack för vår tid. Den här För länge sedan, den är ju högst personlig. Kan du berätta lite om den? Ja, det är ju mitt nuvarande förhållande som fanns en gång i tiden. När man var ung. Och sen senare, 47 år cirka senare, så kom vi tillsammans igen. Under tiden där, de 47 åren, så vi levt på varsitt håll och olika liv. Sen träffades vi och nyår, och så är det ju fortfarande än idag. Det gick just då i mål att förlora dig och första kärleken. Vi var ju så unga, vi förstod ingenting. Att älska är att ge varandra en ring. Någon annan gav dig ringen, jag vet och jag förstår. Jag fick ingen chans ge dig något som består. För när vägarna bär och krokig livet stiger. Vad är det bästa med att lira ett dansband? Det är ju spelglädjen och kompisarna. Och spela live är ju helt underbart när man ser att de ger hjärnet runt omkring. Och
skulle man göra fel, då är det ett leende och så fortsätter man låten som ingenting har hänt. Skillnaden mellan det och sen spela då med backtracks, bakgrunder som det heter, är ju att där är man då låst till att följa melodin hela tiden. När man spelade live och man såg då på dansgolvet att det var fullt drag, då kunde man ta om i slutändan på låten, refrängen, och fick då kanske lite annorlunda stämningen än när man kör backtrack. Till en liten hund då, den passar dig tycker du? Ja, den anledningen att jag har, ja nu har jag ju haft hund i 40 år. Och sen dessutom så har jag ju då tidigare varit ganska aktiv jägare. Och tycker om hundar. Jag låg på knä i rabatten och vårdade sommarens praktfulla ros. När jag plötsligt på onämnbart ställe kände en kall och fuktig nos. Du stod och såg på mig med vädjande ögon, och genast hade jag på känn att av allt levande på jorden du skulle bli min bästa lille vän. Och så här i coronatider tvingas Lasse Olander att ligga lågt, men det hindrar honom inte från att skapa musik. Kanske blir en CD till, jag håller på med lite material. Och den senaste låten som Lasse Olander har skrivit lär med stor sannolikhet komma med på den skivan. Förväntningarna är stora, ikväll blir någon skär. Det känns i hela luften och alla är på språng. Jag är inte Jerka heter den senaste låten som jag skriver. Vad hoppas du på den? Ja, hoppas och hoppas, men jag vet ju att jag har fått, får man säga, beröm. Nej. Ja. Och man tycker musikerkollegor tycker att han var jäkligt bra rent ut. Jag är inte slöt med gitarren i min fan. Jag så vill jag vara nu. Men jag är inte Jerka. Jag har gjort så gott jag kan. Musiken ger mig styrka. Jag är